Alltså jag har varit i alla världar, jag har varit i alla samhällsskikt, så kom inte att kalla mig någon rik bortskämd unge. Om jag fick ranka min uppväxt från 1 till 10, då hade det varit en etta, och där kanske beskriver i helhet hur jag växte upp. Jag har ju växt upp utan pappa. Jag har idag ingen relation överhuvudtaget med min mamma. Jag hade ju min morfar som verkligen var min förebild och den enda som brydde sig om mig. Han var den enda jag hade. Och sen en dag så får jag ett samtal att han är död. Han gick bort i cancer. Och det var då mitt liv gick totalt åt helvete. Jockeboy, tjena, jag är min kropp. Nästan alla som kommer fram frågar alltid: hur mycket skäms du åt kungarna till sand? Och jag skäms faktiskt inte överhuvudtaget, för den här killen som var där, han visste inte bättre. Det där var hans verklighet. Jag är jävligt unik och jag är Jockeboy. Jockeboy kom ju till när jag mådde så dåligt att jag inte ville leva längre. Och då fick jag skapa något slags skydd. Jag ville liksom inte visa hur jävla dålig min situation är. Jag var i stort sett hemlös, jag var punk, jag var missbrukare. Och då skapade jag en karaktär som älskade att festa, som inte brydde sig om någonting. Jag är riktigt förbannad på Jocke. Det var du som började skrika då, för helvete! Jag hade aldrig klarat mig igenom allting om Jockeboy inte var mitt skydd. Jag har levt med skilda föräldrar sedan jag var 5 år. Och jag bodde varannan vecka. Vi hade det väldigt bra, men sen var det också väldigt mycket bråk. Och jag var väldigt mycket rebell. Jag hade väldigt mycket krut i mig som liten. Och jag hade väldigt mycket temperament. Jag hade ju hört namnet Jockeboy innan. Antingen så hatade man honom över allt annat, eller så älskade man honom. Han visste inte ens vem jag var eller någonting, utan han bara såg mig på Tivoli. Det är ragga på Jonna, så det måste vara det mest failade i världshistorien. Han gick och glodde på mig i flera timmar och jag bara kände mig jätteiakttagen. Bara, alltså, vad fan vill den här människan? Svinpackad, går fram, räknar kallt med att få med henne hem. Och då frågade han om jag skulle följa med på fest. Men jag sa att jag skulle hämta min mormor och sova. Och då så sa han, du var snyggare innan du öppnade käften. Det var liksom vårt första möte. Så jag går till nästa tjej, och där råkar vara Jonas syster. Efter första träffen så började Jocke spamma mig på Facebook. Jag svarade ju inte honom, och han bara skrev. Så jag sa till honom att, ska du prata med mig, då får du liksom vara min vän istället för att man håller på och ragga, för att jag vill ingenting med dig. Och då började han öppna upp sig för mig, och jag öppnade upp mig för honom. Och då märkte jag att han är inte den här som han är utåt. Han är någon helt annan. Han har känslor, han är väldigt djup. Och det var väl där jag föll för, att jag måste veta mer om den här personen som jag har upptäckt. Liksom. Det speciella med Jonna är att hon alltid får mig att vilja vara en bättre människa. Att vilja vara bra. Så vart vi ett par till slut. Jocke och Jonna här. Vill ni se mer klipp så tycker jag ni ska prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Den hittar ni här nedan, eller hur? Ja. Och vill ni se hela avsnitt utav våran serie så ska ni gå in på Dplay och kolla. Ja, det tycker Luna Bell också.